14.40 löser Kohans systemet exakt historier. Så det betyder att vi kan, ni kan inte svara på decimaler. Det betyder bara... Så nu ska vi se om vi kan hitta någon lösning där. Jag skulle vilja använda eh, additionsmetoden. Därför är vi är i avsnitt så använder jag det. Ser jag 6 i där jag har också 3 i där. Jag har också 21x där. Sju ex äh, Det här är rätt tillfälle att jag ska lösa att få bort x först och sen få bort y. Så det, så för att bevisa att det gör ingenting. Det spelar ingen roll vad ni gör. Okej, okay. jag börjar med den här. Att jag ska få bort i. Negativ 2. är jag där. Så får jag 21x. Plus 6y är lika med 7. Och har jag negativ 14x. Plus, nej, minus 6y är lika med negativ 6. Så får jag... Nej, jo, 7x. Och det här är 0 är lika med 1. Det blir därmed 7. Det blir 7. Och det här är mycket, mycket enklare x är lika med en sjunde del. Och Jag ska lösa den genom inte att uh, sätta in uh, x-värde i ekvationen. Jag ska lösa genom att uh, eliminera x den här gången. Okej? Okay? Som ni ser här. 21x plus 6y lika med 7 och sen har jag 7x plus 3y lika med 3 om jag multiplicerar den här, därför jag har 21 där, om jag multiplicerar den här med negativ 3 så får jag... Kan jag väl ta en annan penna så att ni ser att den, hur den ändras. 21x plus 6y är lika med 7 så får ni negativ 21x minus 9y är lika med eh, negativ 9 så so får jag negativ 3y, lika med negativ 2. Dvd med negativ 3 och dvd med negativ 3. Så so min y måste vara 2 tredjedelar. Som jag har bevisat här nu, då, det spelar ingen roll vad vill ni ta eller var, vad vill ni eliminera, x eller y så får ni samma, samma, samma sätt att göra. Eh, samma siffror, koefficient där men motsatta tecken, det var den. Vi eftersträvar efter efter här. Här, Positiv sexer och negativ 6. det var den. Eh, och nu, Ni kan också använda additionsmetoden rent, alltså hela eh, lösningen. Lösningen är, är additionsmetoden, ni behöver inte blanda substitution som jag har gjort här nu. Så har jag x är lika med en del och y är lika med två tredjedelar. Och exakt säger den, det betyder att ni måste svara på det här sättet, inte med decimaler. Därför decimaler kommer aldrig bli exakt här. Till exempel 2.3 eller 0.66. exempel. Så Svara på det här sättet istället.